Hej och välkomna till mig och min kanal. Idag är jag här med en till video. Jag har på mig en sporttopp. Jag är lite sjuk av halsfluss och jag har ingen smink. Ifall ni undrar. Och bara, what the fuck, och så är mitt hår skitkonstigt. Och, jag bryr mig inte. Min stora kamera har slut på batteri så jag måste göra den här videon på min lilla kamera. Och det här är då en video om AM-körkort, eller vad fan det heter. Alltså moppekort. Eftersom att jag har klarat min moppekort nu och sånt och har gått igenom allting, så tänkte jag berätta för mig hur det var och erfarenheter och lite frågor tänkte jag svara på. Min älskade kamera dog, men jag är tillbaka nu och alltså mitt hår sitt. När blev du liksom intresserad av att börja köra bil och hur fick du idén av att börja köra och ta körkort? Jag har ju alltid velat ha en moppebil och det är det jag har skaffat nu, den är på väg hit. Och varför? Ja, jag tyckte att alltså jag har alltid velat haft en moppe. För att det är mycket smartare. Man behöver inte kolla busstider. Man behöver inte få skjuts. Man kan bara ta sin moppe och dra vart man vill, när man vill. Jag fick idén när jag var typ 14. Så ungefär ett år sedan så har jag bara, jag ska ha moppe. Punkt slut. Fast då vill jag ha moppe. Jag hade jättestor beslutsångest om moppebil eller moppe. Eller vilka jag skulle ha. Bra pluggtips. Hur många lektioner har du tagit? Hur lång tid tog hela perioden innan du får kortet? Och man tar inga lektioner liksom så i moppe-grejen. Utan man tar och bokar liksom en kurs. Och det är 3 dagar. Så 9 timmars lärogrej på 3 dagar. Så 3 timmar per dag. Och då lär man sig om elevcentralen där man pluggar. Så får man en inloggning på elevcentralen. Man lär sig om liksom grunderna. Man får ju sån AM-bok. Jag har den här. AM-boken mopedklass 1. Och det här är då mopedklass 1. Det är de som kan köra på bilväg och sånt. Och sen finns det mopedklass 2 som har lite lägre hastighetsbegränsning och åker på trottoarer. Kursen kostar 5000 någonting. 5000 tror jag det är bara. Eller jag tror 5000. Men innan så måste man ha sökt liksom tillstånd för moppekort. Och då måste man vara 14 år och 9 månader. Och bra pluggtips. Alltså det är väl bara att vara engagerad. Man måste ha mycket engagemang i alla fall. Jag var jätteinsatt i det här och jag bara, men jag ska klara det här, jag skiter i. Och det är så värt det, jag lovar. Jag gjorde så att jag läste den här boken 3 gånger. Alltså det är väldigt mycket och det är ganska många sidor ändå. 132 sidor. Och sen skrev jag ner i ett block liksom de viktiga grejerna. Typ högregeln, svängningsregeln, utförsregeln och massa vägmärken. För det är mest sånt som kommer på provet. Och så gjorde jag då alla tester på elevcentralen.se. Men mitt bästa tips är att plugga på den här boken. Där det kommer liksom frågor som står här i. Det är inte lika många frågor på elevcentralen som kommer. Men det är ändå jävligt bra att göra dem. Var provet svårare eller lättare än vad du hade förväntat dig? Om du jämfört med ett vanligt prov i skolan. Pluggar du lika mycket och likadant som man gör till ett sådant? PS. Du är superfin precis som det är. Sluta aldrig med det du gör och du är grym. I love you so much. I love you so much också. Sara, du är jättefin puss. Jag fick ett svårt prov i början. Eller det första provet jag gjorde. Jag kände inte igen någon fråga typ. Alltså det var så svårt. Jag kunde inte koncentrera mig helt enkelt. Och jag hade det värsta. Alltså jag var jättenervös. Har du pluggat väldigt, väldigt mycket så kommer du att klara det. Det är liksom bara, se till att du kan allting. Alltså om du fuskar, du kommer ändå åka ut på vägen sen. Så att det blir inte bra. Hur många rätt fick du? Jag kuggade 3 gånger. Och jag hade pluggat, alltså jag har pluggat så mycket inför provet. Jag började plugga typ 3 veckor innan. Och jag gjorde, jag tror det var 36 prov på elevcentralen. Alltså så här prov som kan komma på själva provet. Alltså riktiga provet, typ exempelprov. Jag läste boken 3 gånger och ändå kuggade jag. Och den första, det var ju jättesvåra. Jag bara, kul. Och jag var jättenervös och liksom, jag kunde inte slappna av eller någonting. Och jag hade värsta stressen. Mitt andra prov kuggade jag på också. Med 51 rätt. Och man måste ha 52 för att kunna bli godkänd. Och då var det mycket lättare än det andra provet. För första provet fick jag typ 50. Och sen det sista provet så fick jag 52 exakt. Så det är väldigt tur. För man behöver 52. Det är 70 frågor. Men man har 5
typ testfrågor i början, så att det spelar ingen roll om du har rätt prov eller inte. Och sen så har du då de andra 65 frågorna. Hur såg det ut när du gjorde provet? Alltså, var det mycket folk med och så vidare? Ja, det är fullsatta prov. Det är liksom en sal. I alla fall i Stockholm så är det ju Trafikverket eller vad det heter. Där man har prov liksom, men alla tar inte samma prov. Vissa tar för motorcykel, vissa tar för körkort, alltså bil. Vissa tar, som jag gör, taxi. Ja, det är massa olika som är där. Och ni kanske vet hur det går till när man kommer dit. Om det är första gången man kommer dit så går man och säger sitt namn. Och man måste ha med sig pass eller ID-kort. Så går man dit till kassan och lämnar fram det. Så klickar de in liksom. Men innan man går fram till själva receptionen, eller vad man säger, så måste man ta ett kort till sitt körkort då. Och då går man, man ser dem jättetydligt. Det är så här många typ stationer med skynke över. Så går man in där och man är såklart ensam. Det är ingen som tittar liksom. Så tar man ett foto. Om man inte blir nöjd då får man ta om. Om man inte blir nöjd får man ta om. Ni förstår. Så man har flera försök på sig. Och så börjar man skriva under. Och jag skrev så fucking fult. Jag kan visa hur jag skrev. Jag kommer stå på mitt körkort i typ 4 år tills jag skaffar vanligt körkort. Vanligt låter sig vara konstigt. Mirabelle Lundgren Stenhoff. Ja, för er som inte vet så har jag 2 efternamn nu. Jag bytte typ för inte alls länge sedan. Så jag har 2 efternamn. Min mammas och min pappas. Efter man har tagit det här fotot så går man ju då till receptionen. Eller vad fan det heter. Och så säger man sitt namn. Och så skickar de en faktura liksom. För de kommer se ditt körkort och sånt. Så kommer de så här skicka. Det kostar typ 80 kronor eller någonting. Och så får du hem ditt körkort när du har klarat provet. Hur många körlektioner har du tagit? Och som sagt så har inte jag tagit några körlektioner. Och det är ingen uppkörning heller som många tror. Jag trodde också det var en uppkörning. Eller det beror väl på vad det är för liksom trafikgrej man går. Och för er som bor här vid mig så går Lötsjö trafikskola. De är jätte duktiga. Och de lägger liksom ut exakt perfekta grejer som man behöver veta. Så att gå där, jag rekommenderar starkt. Och då var det så att jag och en annan kille, alltså de hade råkat dubbelåka oss. Så att jag och en annan kille, fast jag känner han liksom, behövde åka samtidigt. Men nu, vad fan, vem bryr sig? Så vi börjar med att han åkte först, moppe. Så satt jag bakom min körskolelärare, som åkte motorcykel. Och så åkte vi liksom runt bara. Och han lärde ut hur man gör. Och så hade man hjälpt sig med hörlurar så man kunde prata och kommunicera med varandra. Och han hade liksom kört, Alexander heter han. Han hade kört förut, men det hade inte jag gjort. Alltså jag höll fan på att skita på mig. Så att med mig, som inte har kört någonsin, så började vi med så här, och började på parkeringar. Parkering där det inte är så mycket folk. Och så åkte vi bara runt där och kände på moppen. Och sen åkte vi ut till liksom större trafik. Men det är ingenting. Alltså ni kommer vänja jättefort om ni aldrig har kört moppe. Tro mig, jag var också jättenervös. Men det är jättelätt. Kan du cykla kan du köra moppe. Så att det finns inget att du måste vara godkänd i uppkörningen. För det är ingen uppkörning. Det är bara en, liksom, en uppvärmning till att man får moppe. Och om man då ska ta epa, moppe eller mopedbil. Så kör man ändå samma alla. Alla så liksom samma uppkörning eller körlektion. Hur gammal måste man vara för AM-körkort? Love you. Alltså jag vet inte om typ så här bilförarkort eller vad man säger, de som kör bil liksom. Om det också heter AM eller någonting. Det är typ AM, ja jag vet inte, någonting. Och för att ta moppekort så behöver man vara 14 år och 9 månader. Men för att göra provet liksom måste man ha fyllt 15. Så du får söka och sånt när du är 14 år och 9 månader. Så får du söka körkortstillstånd. Och jag gjorde det förra året då. Och jag gick typ lektioner 31 oktober. Nej, det var det inte. Typ 1 december till 3 december. Nej, 1 september till 3 december. Så fitta, ni fattar vad jag menar. För det var den sista lektionen innan 2017 var slut. För att man kan inte köra upp och sånt på vintern eftersom att det är farligt typ. Hur mycket kostar det för dig? Betalar du allt? Ja, jag betalar allt för egna pengar. Det är bara mina pengar. Så du behöver inte bara bortskämt göra som ska få mopedbil. För jag har själv kämpat ihop med de pengarna. Det här mopedgrejen kostar ju 5 000. Sen kostade alla mopedkorten, de här proven. Det kostar 320 varje gång man kuggar. Och jag kuggar ju 3 gånger så det blir typ så här 960 eller någonting. Och sen min moppebil, alltså jag menar, jag vill inte säga priset för att det känns som att det kommer eskalera.
Men den kostar också lite grann. Hur gammal är du och kan du redan köra? Jag är 15 och jag kan redan köra. Ja. Hur långt i förväg borde man börja plugga? Jag började plugga 3 veckor innan. Men då började jag småplugga. För det är olika tester. Det är typ så här repetition 1, repetition 2. Nej, det är inte alls det. Ja, men det är någonting sånt. Och man måste klara 3 stycken liksom, grunder först. Med 63 rätt hade min körskoleklass, fuck man säger, körskolegrej. De ville sätta en högre begränsning än vad det egentligen är. Alltså 52 är det egentligen. Vilket var jättebra, för de får man lära sig mera. Och så klarar man de 3 gånger, typ, eller vad fan det var. Så går man över till prov. Repetition 1, sluttest, vägmärket, svåraste frågorna. Och då kan man bara plugga hur många man vill, eller många gånger man vill. Men jag hade bara 40 prov. Men om de tog slut skulle jag kunna mejla dem och så får jag nya helt gratis. Ja. Och ni ska börja råplugga, eller ni förstår, tycker jag, 1 vecka innan. Man får väl inte köra upp moped på vintern, för jag förlorar i februari och vill ha mitt mopedkort så fort som möjligt. Hur ska jag göra? Får jag köra klart kortet ett visst par månader före, eller hur fungerar det? Det brukar vara så att de har stängt mopedklass, eller vad fan man säger, mopedklass 1 eller klass 2 eller vad man nu tar. För vinter liksom. Att de slutar i september och öppnar igen i typ april eller vad det är. Så att snön har hunnit smälta för att man kan inte ta på vintern. Så att du kommer troligtvis behöva vänta tills nästa körkortsgrej. Och hur ni undrar hur man söker körkortstillstånd är det på transportstyrelsen.se tror jag det är. Hur gick själva provet till? Man kom dit, som jag sa, hur man gjorde. Sen så bara ropar de upp, det står så här på en tavla olika tider. Och så har du ju fått en rum, för det är olika rum när du har bokat. Och då fick jag rum 4 fucking alla gånger, och jag kuggar de andra så. Och sen så går man bara in där, och man kommer behöva skriva under liksom en liten tavla eller vad man säger, för att de ska se att det är du. Så måste du lämna ditt ID när du, innan du passerar in och sätter dig, för att de ska se att det är du. Har du några vänner som har AM-körkort? Pss, love you. Varför säger jag pss? Love you too, Moa. Jag har inga 03-er som har körkort än. Jag har det snart, för att vissa gick på samma kurs som mig. Så att de får liksom också i januari. Annars har jag inga andra 03-kompisar som har det. Utan det är bara äldre, 02-01. Epa, moped eller moppebil? Moppebil. Ska jag skaffa i alla fall. Vad tycker din omgivning om det? De tycker att det är jättekul att jag ska skaffa liksom en bil när jag är 15, oh my god. Och att jag kan åka vart jag vill när jag vill. Kunna värma upp lite grann till ett riktigt körkort också. Det var en av anledningarna faktiskt att jag skaffade moppebil. Att jag kunde köra bil bättre sen. Vad var det mest frågor om? Trafiksituationsfrågor. Typ så här, vad skulle den här situationen? Bild A, bild B. Alltså massa olika bilder liksom. Gör man prov på dator eller papper? Man gör provet på dator. Vilken del av teoriprovet tyckte du var svårast att lära dig? Grejen var att jag kunde vägmärka jättebra och jag kunde trafiksituationen jättebra. Men jag hade inte pluggat på det andra så mycket, för jag trodde inte det skulle komma. Men det kommer liksom om mopeden, om miljön, om man i rövring eller fan det heter, jag vet inte. Måste man plugga mycket? Det är upp till person, till person. Jag tycker att man ska plugga så att man är säker. Man kan inte bara komma dit och bara, men vi kör bara, nej. Skulle jag vara ny skulle jag plugga mycket. För ni såg ju hur det gick för mig liksom. Ni som följer min snap, ni vet hur mycket jag fucking plugga. Och jag bara kugga. Det var alla frågor jag hade. Nu ser jag att videon är väldigt lång. Jag har fan spelat in i typ 30 minuter. Jag hoppas att ni får era frågor besvarade i alla fall. Ni som ska ta moppekortet, lycka till. Ni kommer klara det. Ta det bara lugnt på provet då. Liksom, tänk logiskt. För det är många sådana frågor där du faktiskt måste bara tänka logiskt. Så ta det bara lugnt, andas och stressa inte. Du har 50 minuter på dig. Du klarar det lätt. Puss och kram!